Vi försöker få dem att bli bra alltså, bra personer i området. Att de ska må bra. Att de känner att det finns vuxna som hör dem och ser dem. Det här bland de viktigaste sakerna som finns. För att en människa vill känna sig hörd och sedd. Och när de kommer till fritidsgården och om de känner att det är en trygg plats. Här blir jag hörd, här blir jag sedd, här blir jag omtyckt. Det skapar ju känslor och relationer. Och människor behöver det här. När människan känner sig osynlig, känner sig inte hörd, känner sig inte sedd. Hur kommer den att må? Det kommer påverka måendet, kommer påverka hur den personen sen är i skolan, är i hemmet, är sen som en medborgare ute i samhället. Så alla har ju ett ansvar. Skolan, sen fritidsgården, vad man gör på fritidsgårdarna, vad personalen gör där och sen även hemmet. Det är de här tre instanserna ofta en ungdom i den åldern rör sig kring. Dagens gäst kom upp på min radar i samband med en annan intervju där han delade scenen med två andra personer. Diskussionen handlade om otryggheten i våra förorter och det som fick honom att sticka ut i sammanhanget var att han till skillnad från de två andra personerna på scenen hade en mycket mer nyanserad överblick kring problematiken. Han har en direkt koppling till ungdomar och skola då han arbetar som fritidsledare i Järvaområdet. Vid sidan av sitt arbete har han ett religiöst engagemang där han åker runt och föreläser samt driver Islampodden. Han heter Ramsis men är mer känd som Musa. Han är fritidsledare, muslimsk influencer och enligt mig en lokal kraft. Temat för dagens avsnitt, Alla barn vill bli sedda. Du lyssnar på podden Pedagogik och ledarskap och mitt namn är Hedi Mubaras. Moussa. Välkommen till min podd. Jag brukar börja intervjun med att säga välkommen till Norsborg men nu är vi i Hjällingby. <laughs> Jättekul att du vill vara med. Ett kort intro om vem du är. Du är en Imam. Du är... Eh, nej, eh, Imam eh, det är ett starkt ord. Det är ett stort ord. Eh, man skulle kunna säga att jag är en muslimsk influencer kanske. Det är mycket mindre, alltså mildare. Alltså Imam är stort. Okej. Okay. Ja. Men jag vet i Sverige man har tillämpat det på folk som inte är utbildade. Man har kallat vem som helst nästan imam. Just det. Fast imam egentligen det är en väldigt stor term. Eh, om man pratar om kunskapsmässig imam. Okay. Någon kanske menar att han är imam för han är av... Jag orkar inte ens det blir för lång förklaring. men Jag ser det som att du är en lokal kraft. Lokal kraft, muslimsk influencer, eh, fritidsledare, småbarn, eh, Inte småbarnsfar, vad säger jag? <laughs> De har blivit äldre nu. Eh, Flerbarnsfar kanske. Och du driver islampodden också. Jag driver islampodden. Så sjukt kul att ha dig här. Och eh, jag, är, jag har tänkt mycket kring det här avsnittet. Och jag vill inte att vi ska hamna i för mycket om just det här med kriminalitet. För jag tycker att du har så mycket bredare kunskap om just barn och ungdomar i och med att du spenderar väldigt mycket tid med barn och ungdomar. Bara igår så var det i Rinkeby moské hela kvällen. Mm, mm. Så jag tycker vi håller fokus kring de ämnena. Och Det första jag vill börja med är just pluggkultur. Eftersom du är fritidsledare så spenderar du väldigt mycket tid med barn och ungdomar. Och Just nu finns det tydliga, eh, tydliga, vad ska man säga, forskning kring att pojkar hamnar efter just nu. På många olika sätt. Och De många går ut nian utan betyg och både du och jag vet att det här kan leda till väldigt drastiska konsekvenser i längden. Men om vi tittar under deras skolgång så är det faktiskt invandrarkillar och arbetarklasspojkar som oftast har en bristande pluggkultur. Man har en väldigt negativ inställning till pluggkultur. Och jag tänker, av din erfarenhet, hur tänker du vi ska motverka och samtala med de här pojkarna för att de ska hamna rätt? Det är ganska djupt egentligen, det här som du tar upp, för att det skiljer sig från individ till individ ibland. Och det skiljer sig från, det kan skilja sig från vilken skola de går i också. Och generellt killar, eh, att de ligger efter i skolan, det kan ha mycket också med hemmet att göra. Hur man, för att om vi ska vara ärliga, i, jag tror i de flesta fall så uppfostras killar och tjejer eh, lite olika, lite annorlunda. Och därför kan det också vara så att man har låtit speciellt, eh, speciellt när det kommer till killar, har en annan form av frihet. Än och man har daltat väldigt mycket när det kommer till pojkar och till killar och även i skolan. Det är därför, låt oss säga pojkstreck, eh, killar kan göra lite saker som är dåliga som de faktiskt ändå kommer undan med. Och när det kommer till skolan, för att om du vill ta in det här ämnet, vi måste gå in på ämnet skolans roll egentligen. Vad har skolan då för roll för just de här killarna? Varför går det dåligt för dem? Och om man kollar statistik och forskning kring just skolans roll så är folk som går till skolan är det nästan hälften av tiden på ett år. Så är man i skolan. Det vill säga det måste vara en trygg plats för de här människorna. Det är som ett hem för dem. Ibland för vissa människor, de är mer i skolan och de pratar mer med folk i skolan än med dem i sin egen familj. Och därför måste man också se, vad är då skolans roll med de här killarna? Att bara säga att till exempel de kommer från en viss plats eller ett visst område eller de kanske har diagnoser också. Många, människor har, många ungdomar har tyvärr har diagnoser och om man inte ger dem speciella resurser som verkligen hjälper de här människorna då är det lätt hänt att de finner en bristande, ett bristande intresse i skolan. Eh, vissa vet inte riktigt hur man pluggar, vissa tycker inte det är roligt att plugga. Det kanske inte är en trend och i och med också att folk känner redan från början när de kommer till skolan en identitetskris. Varför? För att det de lär sig hemma i många fall, inte i alla fall, men du nämnde det från invandrare bakgrund exempelvis. De kanske kommer från en annan kultur, eh, andra uppfattningar. Eh, vilket gör också att när man kommer till en plats och känner att Även om jag pluggar, jag kommer ändå inte få värsta jobbet. Många tänker ju så. Det där är intressant. Låt säga att du träffar en grupp killar. För det, det blir ja. som en gruppmentalitet i den gruppen. Ja. De säger till dig så här. Mosa, jag skiter i. Jag kommer ändå mm. inte bli någonting. Jag kommer ändå inte få jobb. Hur möter du ens argumentet för det? Faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. De flesta jag träffar pratar inte så. Det är sanningen. De flesta ungdomarna jag är runt omkring. Jag vill plugga. Och frågar om plugg. Och frågar om hjälp och frågar om eh, vissa metoder. Hur kan jag memorera bättre? Eh, vilken linje tycker jag borde gå? Vad ska jag bli när jag blir stor? Tror jag har chans att, att komma in i den här utbildningen? Om jag tar den här utbildningen, finns det pengar i den här utbildningen? De flesta, majoriteten av dem jag är runt omkring i Jarva i alla fall, för jag kan bara prata utifrån min verklighet. Jag kan inte prata för andra städer. Jag pratar för dem jag träffar. Jag träffar hundratals ungdomar i Järva, i Husby, i Tjänsta i Rinkeby. Vad ska vi säga? 13-18, 13-19. De vill plugga. Men den här, med den här mentaliteten finns. Många har en tanke om att jag kommer ändå inte kanske komma in där. Jag kommer ändå inte få det här. Och om man redan sätter en barriär för sig själv. Då ens entusiasm, hur ska den bli? I skolan. Om man redan från början har sagt äh, jag kommer ändå inte klara av Jag kommer ändå inte kanske komma in Jag kommer ändå inte få jobb På grund av min bakgrund På grund av min hudfärg På grund av mitt, min, mina, mitt språk På grund av si och så Det är en mentalitet som finns hos vissa Vilket man måste motarbeta, bearbeta bort Sen kan det vara Att det som jag nämnde tidigare Om det här med diagnoser Kanske det är tabu att prata om Folk säger nej men folk har inte diagnoser Jo, folk har vissa diagnoser Och det är viktigt att man hittar dem i rätt tid Att man gör en vad ska man säga? En, en, utredning. en utredning. En utredning kring barnet. Så att han, varför? Så att han kan få rätt hjälp i rätt tid. Du nämner det här med diagnoser och jag kommer säga någonting som du säkert själv har bemött. När det handlar om diagnoser så är det många familjer som ser det här som skam. Ja. Min son är inte dum i huvudet brukar det vara. Min ja. son, han är, bara, han är bara lite het. Alltså, det är inga konstigheter. Mm. Hur möter du en förälder som resonerar på det här sättet? Jag ska vara helt ärlig. Det, det, det har varit svårt. Jag ska inte stå här, sitta här och säga, ah, jag har löst det med många föräldrar. Nej, det är jättesvårt. Just den här grejen. Att få en förälder att förstå att låt dem göra den här utredningen. För jag har jobbat med ungdomar i skolan, jag har jobbat på skolan också. Med just ungdomar som, vars föräldrar inte vill utreda sitt barn. Så barnet får inte korrekt hjälp. Och det blir problematiskt. Och då blir skolan problematiskt. och då. Det, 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 vad heter det? det blir ju en effekt sen på vad barnet gör utanför skolan. För skolan har en stor inverkan, en påverkan, har en del av barnets uppfostran. Jag vet att det är stora ord, men den har ju det. Om barnet sitter i ett klassrum hälften av sin tid, har inte då läraren en påverkan? Eleverna en påverkan. Friidrotten, allting som pågår i skolan, miljön i skolan. Finns det mobbning i skolan? Finns det eh, trakasserier? Finns det någon droghandel? Allt det här spelar en stor roll. Killar generellt, det har inte bara med skolan att göra. Under en viss period av sin, sitt tonår är på ett visst sätt och därför, många vet inte det här men jag nämnde det även i en annan podd, att fritidsgårdar byggdes just för att killar skulle få komma dit och springa av sig eller vad det heter, förstår jag menar? Mm, mm. För att de är på det här sättet och jag har alltid, varit jag än har varit, oavsett om det är i skolan, om det är på föreläsningar, om, om det är projekt, om det är vad vi än har hållit på med i förorten. Och jag har märkt att tjejerna alltid har varit duktigare och mer ordentligare än killar. Så det kan ju också vara en faktor bakom varför vissa killar, de kan vara Det finns massa faktorer. Varför vissa killar, det inte går bra för dem i skolan. Men om jag, om jag tolkar dig rätt, eh... Är det här med diagnoser ett stort hinder? Och då när jag menar jag med diagnoser, det här med att föräldrarna inte vill utreda. Om föräldrarna inte vill utreda, det betyder att personen är, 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 egentligen kanske är jätteduktig i vissa områden. Men får inte blomstra. Utan istället för att man satsar rätt på personen, personen sätts i en klass med en metod som inte fungerar för just den personen. Och då kommer inte den utvecklas och då tänker man okej okay, den här personen ligger efter, han fattar ingenting. Jo men han fattar men han, ni lär ju honom på fel sätt. Det finns ju ett annat sätt, det finns ju inte bara ett lärosätt. Och ska vi vara som diktaturer, det är bara det här sättet och det måste funka på allt och alla. Nej, världen funkar inte så. Och det ser vi ju. Och det har man sett efter forskning och efter att man har eh, använt rätt verktyg eh, på rätt personer. Och det här tycker jag att skolan har en stor roll i. Som nu, du frågade mig varför, varför, alltså, varför ligger killar efter? Då behöver man göra en forskning kring det. Och jag tror de redan har gjort eh, forskning kring varför killar ligger efter. Och så ska man försöka då eh, lokalisera och analysera de här grejerna och sen satsa rätt resurs på rätt plats, på rätt folk. Och då tror jag att det kommer att gå mycket bättre. Men om en person inte utreds, han kommer ligga efter i skolan, vilket gör att han blir skoltrött. Han kommer hata skolan och han kommer skolka från skolan. Han kommer inte ha något intresse längre. Var kommer han hamna då? Han hamnar utanför. Utanför samhället, utanför systemet. För han ska ju också, han vill också utvecklas på något sätt. Han vill också växa upp på något sätt. Han behöver ju också fixa sin ekonomi på något sätt och så vidare. Och i många fall hamnar man då utanför, alltså i ett utanförskap om man kan säga så. Man hamnar på gatan, man gör andra grejer. Man sysselsätter sig med andra saker. För om du kollar, folk som hamnar i vissa kriminella kretsar, de är inte dumma. De är jättesmarta, väldigt klipska. De vet hur man kan organisera en, ett helt gäng skulle du säga att han inte skulle klara av skolan? så skulle han lätt göra. Men kanske den metod vissa använder inte fungerade för just den här personen. Eller för vissa personer. Jag håller helt med dig och nu när det kommer bevis på att många av de här gängen är strukturerade som välorganiserade företag så är det som du säger, du kommer ingenstans om du inte är smart i de här miljöerna heller. Så jag håller helt med dig. Men jag vill bara koppla tillbaka till en sak du sa om det här med fritidsgårdar och det fick mig att tänka. för om man tittade på debatten så sa vissa partier, nu tar vi lite politisk opinionsbilder att fritidsgårdar är lösningen. Men nu har vi kommit till en punkt där det har nästan blivit som ett slagord. Man skämtar bort det så här. Ja, ah, men fritidsgårdar kommer lösa våra problem. <laughs> och jag vill bara höra, hur tänker du kring fritidsgårdens inverkan på ett så här lokalsamhälle? Fritidsgårdarna har ju ett stort ansvar också för att efter skolan, det är därför alltid när jag pratar vart jag än har varit med, vilken podd eller vilken intervju, jag säger att alla har ett ansvar. Jag pekar inte bara mot ett håll, inte mot bara familj eller bara skola för att efter skolan, i många fall, jag har jobbat i en fritidsgård nu i flera år och jag har vänner som har jobbat ännu längre med fritidsgårdar. Och när jag gick på fritidsgården, det var ju så att efter skolan man kom hem, man lägger sin Slingen i sin väska, kanske äter den. Äter något, idag får folk kanske på datan lite spela lite spel. Sen rör man sig mot fritidsgården. Vissa går inte ens hem, vissa kommer direkt till fritidsgården. Då har ju vi som arbetar där ett ansvar att ge dem en, eh, vad ska man säga, en, en nyttig och värdefull fritid på fritidsgården. Inte bara att ha ett öppet ställe där folk kan hänga. Vi har väldigt mycket olika aktiviteter för de här ungdomarna. Så att de kan göra någonting, inte bara hänga och spela Playstation på en fritidsgård varje dag. Någon gång, lite då och då, absolut. Men inte varje dag. Vi har läxhjälp exempelvis, vi har gårdsråd. Vi försöker få dem att bli bra, alltså bra personer i området. Att de ska må bra, att de känner att det finns vuxna som hör dem och ser dem. Det här, bland de viktigaste sakerna som finns. För att en människa vill känna sig hörd och sedd. Och när de kommer till fritidsgården och om de känner att det är en trygg plats Här blir jag hörd, här blir jag sedd, här blir jag omtyckt Det skapar ju känslor och relationer. Och människor behöver det här. När en känner sig osynlig, känner sig inte hörd, känner sig inte sedd. Hur kommer den att må? Det kommer påverka måendet, och kommer påverka hur den personen sen är i skolan, är i hemmet, är sen som en medborgare ute i samhället. Så alla har ju ett ansvar. Skolan, sen fritidsgården, vad man gör på fritidsgårdarna, eh, vad personalen gör där eh, och sen även hemmet. Det är de här tre instanserna ofta en ungdom mellan, i den åldern rör sig kring. Skola, hem, fritidsgård, skola, hem, träning, fritidsgård, skola, hem, träning. Det är ungefär så här. En många rör sig. Då måste vi också kunna erkänna att de här instanserna har en viktig roll i uppfostran av barn och ungdomar i det området. Jag tänker tillbaka på min egen uppväxt att eh, de drog tillbaka på fritidsgården. Det var öppet så en gång i veckan och det var absolut inte så väl organiserat och strukturerat som du beskriver det nu. Det var bara mer en plats. Det var tak. Vi kunde hänga där. Och jag tror om man bedriver fritidsgården på det sättet så blir det nästan som en gödning på dumma grejer. Då blir det nästan som en perfekt mötesplats för dem att diskutera dumma saker. Men om man har det strukturerat, och organiserat som du säger, så kan man få en otroligt positiv effekt. Så på grund av vissa fritidsgårdar som kanske inte skötte på det här sättet så har det fått en bad rap. Jag kan förstå det och det har ju inte alltid skötts rätt. Det har varit svårt. Det är inte lätt att jobba på en fritidsgård. Och helt plötsligt så ska man vara psykolog och pedagog och man ska vara lärare och man ska vara inspiratör och man ska vara allting i ett. Det är svårt. Man jobbar med många, många barn från många olika eh, bakgrunder. Du, du ska kunna lite om kultur, lite om religion, lite om folks bakgrunder. Eh, det finns folk som kommer från traumatiserade hem. Eh, det är viktigt att de som jobbar på fritidsgården också förstår det här och jobbar med hjärta och själ eh, och att de som styr själva fritidsgården, det är inte alltid de som jobbar ju på plats. Det finns ju de som driver, bedriver fritidsgården. Det är viktigt att de också är välorganiserade och där jag jobbar i alla fall, det är väldigt strukturerat och välorganiserat. Och där finns det aktiviteter för de här olika ungdomarna. Och vi samarbetar ju med andra också, fritidsgårdar och andra instanser i samhället. För att vi vet att de här barnen som kommer hit kommer också röra sig dit då är det bra att vi och de som jobbar där har en bra kontakt. För vi pratar med samma barn och samma ungdomar. Och känner de sig trygga i de här områdena och får de bra råd och motivation och liknande, då kan det hjälpa barnet väldigt mycket. Jag håller med dig verkligen. Jag vill prata om den kriminella livsstilen i form av barn. Och vad jag menar är, av din erfarenhet ett barn som har hamnat snett, vad är det som lockar den in i den här världen? Den här väldigt, på så många sätt, hemska världen. Vad är det som lockar dem? Det beror på vad du menar med barn, vilken ålder? Tänker... Vi pratar 13 till 15. Och det beror på vilken, alltså jag vet det kan låta jobbigt men det beror på också vilken nivå av kriminalitet pratar de om? Introduktionen, att man börjar komma in i det. Det finns ju en del i den åldern som utnyttjas av äldre. Det här, vet, det här vet vi som bor där och det här vet de instanser och myndigheter som jobbar med de här frågorna. Att ibland kan de utnyttjas. Det är snabba pengar, det är märkeskläder, det är saker som de kanske inte får hemifrån. Det kan vara att det kan vara en cool grej. Man säger jag jobbar för de här och de här personerna för sina vänner. Det kan också bli en liten statusgrej att när en yngre person har kontakt med lite farligare personer, att den personen i sig också sen börjar förtrycka folk i sin egen ålder och börjar utpressa dem i sin egen ålder på pengar och folk vet att han har kontakt med den och den personen så man, man är rädd för honom. Det finns många faktorer som leder dem till det här. Och Generellt, det är inte alla. Det är en det är minoritet som dras till de här sakerna. Väldigt få. Det är väldigt få. Och då får man titta individuellt. Varför drogs den här personen? Oj! Han hade en hel familj som kanske har dragits till det här. Varför drogs det till och så? Man får titta bakgrunden hos personerna. Det finns inte en mall för alla. Jag har sett, all, jag har varit med om alla möjliga bakgrunder där folk har hamnat i kriminalitet av olika skäl. Förstår du? Alla har inte samma, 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 vad heter det, ingång eller inkörsport eller eh, samma avsikt när de börjar med det här. Det finns den som kanske har tvingats in i det. Det finns den som ha, hamnade snett. Det finns de som faktiskt inte mår bra. Som jag nämnde förut med diagnos. Jag skäller inte allt på diagnoser, men det har ändå en påverkan på en människa hur han tänker, hur han beter sig, vilken hjälp han får, hur lätt han kan luras in i vissa, i, i, i vissa av de här handlingarna. Man får titta individuellt ofta. Vad är det som har dragits Men mycket? Är ju Snabba pengar, snabba pengar. Eh, en coolhet när det gäller den där åldern. Eller ut, att man utnyttjas in i de här sakerna. För det finns knappt något straff för dem. Nu, vad du nämner är en väldigt nyanserad bild och på många sätt som reflekterar verkligheten. Som du säger, det är individuellt och så vidare. Hur tänker du när du hör i media när man hela tiden försöker förenkla de här mycket komplexa sakerna som händer i de här ungdomarnas värld? Det går inte. Det, då, genom de, den här förenklingen, det är därför vi inte kan lösa någonting. För det är inte ett förenklat problem, det är djupare än så. Och de som ska arbeta med de här frågorna, om de inte förstår det, då kommer de arbeta kanske hårt, men inte smart och på fel sätt. Vi kommer ingen vart. Och därför är det viktigt att de som ger sig in i de här eh, frågorna och ska arbeta med det och, och motverka och så vidare, att de har koll på läget, verkligen. Och att resurser och studier och eh, engagemang, engagemang läggs Alltså helhjärtat på det här så att man förstår varför gör de här människorna det här. Det är lätt att säga, ja, ah, men de är från invandrarbakgrund och i deras kultur och i deras hemländer. Om vi ska vara ärliga, i många av deras hemländer, det här i en kultur finns inte. Skapa gäng och göra kaos i en förort, det är bara att glömma. Finns det inte en chans. Så vad, vad har de fått därifrån Hänger du med? Man måste kolla lite djupare, det är djupare än att bara kasta ur sig lite fraser här och var som låter kliché, det vill säga klichéaktiga fraser som låter lite skönt i media eller, eller, eller på nätet. För det är inte riktigt så och jag tror inte att en mall fungerar överallt. Hänger du med? Att den här mallen det funkade i en viss plats i Sverige, den kommer funka överallt. Nej, men människor är olika. Kanske här måste vi tänka utanför boxen, vi kanske behöver hitta en ny mall. Hänger du med? Jobba på ett helt, ha ett helt annat arbetssätt. Och vi själva som är vuxna Måste, eller jag önskar att vi hade eh, en öppen och mogen approach till de här frågorna att faktiskt kunna tänka annorlunda. Byta åsikt, eh, by, eh, eh, dela åsikter med varandra kring en fråga och inte alltid det är bara mitt sätt som funkar och det är på mitt sätt och jag har mest kunskap i ämnet. Jag kanske har mest kunskap och sen har någon mer erfarenhet. Vi måste ju kunna dela med varandra. Sådana här grejer tycker jag måste finnas mer. Att, att det kommer någon politiker och pratar med lite föräldrar. En kväll säger vi i någon förort. Och sen då? Och sen, vad ska hända efter? Det här är intressant. Det är jätteenkelt att ha bra möten. Men vad som händer efter, det är det som är ja, jag har ju suttit på de där mötena. Jag vet hur det är. Det är fika, tack, folk får, du vet, berätta det de har på tallriken, det de har i hjärtat, de får ta ut det, alla får säga sitt. Tack, tack, man tar någon bild, någon lägger på Instagram, and that's it. Vad var är handlingsplanen? Vart, vad händer nu? Och hur löser vi de här grejerna? Vem bestämmer vad? Vem, vem, vem ska de här människorna rikta, det, rikta sig till när de behöver hjälp med, med de här problemen? Vi har ju, alltså det är, så, det är så djupt ämne och det är så långt. Men om jag ställer den här frågan till dig då? Ja, det är bättre för att det, det, är, nära, det är nära mitt hjärta det ämnet och det är jättetragiska saker som har skett. Väldigt tragiska saker som har skett de här åren. Vi sa att du var en lokal kraft, eller hur? Du, det finns många andra här som är... Om man kan, eh, om man kan se så, en lokal kraft. <laughs> jag, jag tycker det är väldigt fint. Du borde ändra det i din Instagram, lokalkraft Men för, vad jag menar med det här är, mm. både bara unga och äldre lyssnar på det, men äldre, jag menar vuxna som mig och många lyssnar på det. Och jag, om jag får gissa nu så har du flertalet människor som funkar på samma sätt runt omkring dig. Dels de du jobbar med eller om det är i ditt religiösa uppdrag. Du har många personer. Känner du att ni blir exkluderade i samtalet om lösningen. Får ni vara med och ta fram handlingsplanen? I viss mån exkluderade och i viss mån inkluderade, till mötena i alla fall. Jag har ju suttit på massa möten. <laughs> möte efter möte efter möte efter möte. Hur stoppar vi skjutningen, Hur stoppar vi si? Hur stoppar vi det här? Men om inte, det finns ju de som, är det, det finns ju en myndighet. Som måste få de här sakerna vi har önskat att ske. Att jag sitter och predikar någonting eller skriker någonting eller skriver någonting på mina sociala medier. Det är bara för att få ut ett budskap. Men sen att få det i praktik. Att någon ska komma och klubba förslag för det här. Alltså att man ska klubba igenom det här förslaget och att det verkligen ska ske en förändring. Den makten har inte jag. Den ligger ju hos någon annan. Vi förmedlar ju budskapet till de personerna och om de personerna väljer att lyssna, det är en sak. Ibland ser det ut som att de vill komma och lyssna. Men sen, det känns som att mycket ändå inte... Eh, jag ska Att det inte är genuint? Mig. Jag vågar inte gå in på folks avsikter. Men det, det, det sker inte en förändring. Vi har ju suttit och skiket om många saker i många år. Det är inte bara de här åren med skjutningarna. Innan skjutningarna. Det finns ju intervjuer med folk från 90-talet, alltså i Järva, vad som hände, förstår du? Folk såg ju de här problemen komma för länge sedan. Det vi spelar, idag så spelar vi som att vi inte visste någonting. Oj, hur har allt det här, och hur har det blivit det här, och knarkhandeln och Var kommer det här ifrån? Men folk har ju sagt tidigare till er att det här är på, håller på att ske. Det måste, få, det måste stoppas, vi måste förhindra det här. Och då måste de som har makt och sitter på, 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 alltså på de krafterna komma in med vissa lösningar. Alltså tillsammans med samhället, med de som bor där. Så du menar att det blir lite som ett glapp mellan de som faktiskt tar besluten och de som faktiskt Absolut. är i... Absolut, ja. stort glapp. Det finns ett stort glapp. Och jag kan förstå att de känner inte med när, när äh, våra äh, ungdomar går bort där. Det finns ingen medkänsla, sympati, det allt det här. Varför ska de kämpa för dem? Du vet, om du har ett samhälle där du River ner. Det är på riktigt alltså. Det är inte så om det finns någonstans. Det, har, det finns ju. Våra samhällen i Järva där man har stängt ner fritidsgårdar, stängt ner skolor. Det här är ju en signal som sänds till oss som bor där. Att skolan är en viktig instans, men här stänger vi ner dem. Fritidsgården, ja, viktigt. Men här stänger vi ner fritidsgårdar också. Vad är det för signaler man sänder till folk som bor där? Många kan känna, nej, ni, ni bryr inte om oss. Får jag lägga en kommentar där? När det gäller skolorna. När det gäller fritidsgårdar, jag är med dig. Vårdcentral, de stänger ner. De stänger ner lokala polismyndigheter. Det är väldigt många delar av samhället som stängs ner. Däremot, i Skäggetorp där jag är ifrån stängde de ner skolan också. Och jag vet att de har stängt ner. Var skolan? De stängde ner tre skolor i Tensta. I Tensta? Tre styckna. Och det finns, jag, jag tycker inte det finns bara negativa saker med och vad jag menar med det är Jag är väldigt för att sprida ut ungdomar på en större geografisk plats så att man får träffa andra del andra typer av ungdomar också, att det blir som en kamrateffekt. Så av integrationssynvinkel så behöver det inte bara vara negativt, nu pratar jag bara om skolan, att man sprider ut ungdomarna i resten av eh, angränsande områden. Men när det gäller andra delar av samhället, centrala fritidsgård, jag är helt och hållet med dig. Du har en poäng i det, du har en poäng i det om man kollar från den synvinkeln. Jag pratade bara om vad det är för signal. Sen vad verkligheten är, det är någonting annat. Men en signal som sänds ut till människor som bor där, jag tror inte att alla tänker som dig i den frågan. De som bor i Rinkeby och att oj, det är faktiskt bra att de stänger ner så att vi kan, du vet. <laughs> komma ut till andra skolor, integration och träffa andra människor. Jag tror inte att de flesta, om jag ska vara ärlig, tänker på det sättet. Det kan till och med vara jobbigt för vissa föräldrar som har 6-7 barn. Nu ska ett barn hamna där och ett annat barn långt härifrån och åka en timme till, sin, till skolan. Det betyder en timme dit, en timme hem. Det kan vara väldigt eh, påfrestande för en familj med många barn. Men vi pratade om signaler som Alltså det är vissa signaler, ja. Man måste verkligen lägga vikt vid det här med skolan så att man på riktigt förstår skolans roll. Hur ofta lär sig inte att skolor inte tar itu med mobbning? Hur mycket har skolan lagt vikt vid? Jag vill inte kritisera skolor ej vilt, nej, men jag vill kunna ta upp ett samtal. Att folk som lyssnar, ni som jobbar i skolorna, min fru lärare, eh, jag känner många lärare. Exempelvis mobbning på sociala medier. Hur mycket diskuteras det i skolan? Sociala medier är en stor del av en persons liv, en ungdomsliv. Majoriteten nästan av personens tid går ut på att vara och hänga på sociala medier, på webben, på nätet, spela spel med människor från hela landet, från utlandet. Har man lärt våra, alltså de som nu går i skolan, barn och ungdomar, kring de här sakerna? Väldigt mycket kring hur många unga tjejer inte som har drabbats av du vet, folk som har försökt fiska fram du vet, nakenbilder på dem och så vidare? Vi läser om det hela tiden. Är det här någonting man tar upp i skolan? Barnar för, pratar om, har diskussionsämnen om. Att man samarbetar med andra instanser som arbetar med de här grejerna och att de kanske kommer till skolan, har sina föreläsningar, gör folk medvetna. Att man du vet, tar tag i de här sakerna som folk faktiskt är engagerade i utanför skolan och i skolan. Folk snappar ju från skolan också. De använder sociala medier i skolan. Jag vet inte riktigt hur mycket vikt har man lagt just på de ämnena också. Jag har en kommentar där och det är att nej, skolan inte, jobbar inte tillräckligt mycket med de frågorna. Och ja, jag håller med dig om att det är jätteviktigt. Men hur jag ser på det är att den här generationen och egentligen min generation också, det är bara ett stort experiment. <laughs> <laughs> för, för vi har inte kunskapen, det är sanningen. Alltså många av de här grejerna du säger som kommer upp nu, alltså det har inte funnits tidigare. Så kunskapen är så begränsad och det gör att hela generationen blir ett experiment. Och håller, jobbar skolorna tillräckligt med det? Absolut inte. Men har de tillräckligt med resurser för att göra det? Nej, det har de inte heller. Så jag tror bara att det, vi har hamnat efter. Men det är det, det jag menar ju med att man, då måste man lägga resurser på det. Vi har ju resurser, det handlar om vart vi lägger våra resurser. Var lägger vi våra pengar på? Vi betalar, folk betalar ju skatt och allt. Var vi våra pengar på? Alltså, på vi, vart lägger vi våra resurser? Det du nämner kan stämma helt, att det kanske är som ett experiment och vi inte är tillräckligt, alltså, vi har inte forskat tillräckligt i de här ämnena. Men det har ändå gjorts en del studier. Sociala, eh, sociala mediers påverkan på en persons psykiska hälsa, det spelar ju stor roll. Varför mår personen dåligt i skolan? Det kanske inte ens har med skolan att göra, det har med någonting med sociala medier att göra. Ibland det kan ha hänt på fritidsgården att folk har kommit dit och vi märker att det finns en spänning mellan vissa ungdomar. Då vi frågar, okej okay, det har hänt saker, okej okay, det var något tjafs på Snap och det har hänt någonting på Snapchat och TikTok, okej okay, då vet vi och då kan vi bearbeta det, vi kan prata om det och vi kan, du vet, sitta och prata med våra ungdomar om de här frågorna. Och det är viktigt att man gör det i skolan också, för vilket vilken ungdom idag har inte sociala medier? Det är väldigt unikt faktiskt om en ungdom idag i tonårsåldern inte har något. Inga sociala medier, ingenting Att han inte ens spelar på nätet med andra människor, det är unikt Majoriteten har det Och kollar man och läser de studier som finns i alla fall tills idag kring just koppling mellan sociala medier och arbete Till och med igår! Du vet för att jag märker, om jag ska arbeta med någonting, jag, jag har någonting jag måste arbeta med, jag måste bli klar med något. Om jag har mina mobiler framme, det finns en studie på <laughs> att man arbetar sämre. Och du vet när man har de här notiserna på, att man hela tiden du vet drar sig till mobilerna. Och det har gjorts till och med dokumentärer kring hur mobilen, hur sociala medier ständigt vill få dig som person tillbaka in i den här appen, om det är Instagram, om det är Facebook, det är ett system. Och om vi inte lär oss någonting om varför vi mår som vi mår, kanske någon mår jättedåligt, kan inte hantera sin ilska, kan inte hantera att man har blivit mobbad på sociala medier, kan inte hantera att man har, har skrivit dåliga saker om en. Det här är väl saker man faktiskt måste prata om. Jag ser det som en del av utbildningen i den här tiden, där folk påverkas mer än någonsin åsikter påverkas av sociala medier. Våra tankesätt påverkas av sociala medier. Vad vi tycker och tänker, ibland vad vi vill, eh, vad vi vill köpa, vad vi vill eh, titta på, vad vi vill lyssna på. Av det vi har sett på sociala medier, vad folk där ute har sagt, vad folk har kom eh, rekommenderat, vad folk har hatat och älskat och gillat och ogillat. Allt det här spelar ju en stor roll för oss. För att ögonen eh, och öronen, det vi ser med det vi hör med, det som, det som portar till hjärtat. Så det är omöjligt att säga. Jag tror inte ett på om någon skulle säga nej, men det har inte så stor påverkan vad folk gör ute på sociala medier. Det har inte så stor påverkan vad de tittar på och lyssnar på. Jo, det har det visst. Det är ju en effekt sen hur barnet, speciellt barnet, för barn de formas, de är som lärare. De formas ju nu. Så vi har ett ansvar ju hur de formas. Vi som är ni som är lärare, vi som är fritidsledare, folk som är föredömen, folk som är förebilder, folk som är föräldrar. Vilket tar oss in på din nästa Nästa fråga om familjen. Ja, alltså jag har inget och att... jag har bara dystert svar. Jag, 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 jag håller ju jag, jag med i det du säger, men jag tror det är bara ett stort experiment på alla sätt. ifrån du vet ögonen fysiskt, hur det påverkar oss med de här skärmarna mm. till psykiskt. Jag tror det är bara. Jag, jag tror vi kommer titta tillbaka på den här tiden och skämmas lite. Men alltså det... man kan tro någonting. Om vi kan tycka någonting, men vi kan också, om vi arbetar på en plats och träffar människor som styr en viss plats eller som kan ändra på en viss eh, instans, att vi även pratar. Pratar om våra tankar, våra åsikter och att man kanske kan, du vet, nu jag kanske sitter på massa bra idéer. Jag kan ju prata med mina chefer om det. Som faktiskt kan göra, en, eh, kan eh, justera saker på mitt arbete. Eller hur? Vi kanske börjar tänka på ett annat sätt. Och där har det har hänt där jag jobbar och där har det har hänt där andra jobbar. Så om lärare går in i de här ämnena mer till exempel och sen börjar diskutera sinsemellan först. Vad tycker ni? Hur går det i er skola för folk som använder mobil? Hur är det i skolor där de inte får använda mobilen? Oj, hur ser det ut med betygen där? Har det gett en effekt eller inte? Man kan göra sådana forskningar. Om de inte redan har gjorts, då kan de göras. De här studierna kan göras. Av min erfarenhet, jag har jobbat på skolor där det är förbud och jag har jobbat på skolor där det inte är förbud. Och jag kan säga vad resultatet är. Eh, just nu i många skolor sker en diskussion, ska vi förbjuda eller ska vi inte förbjuda? Och då blir det typ, argumenten för att förbjuda är ju, ja men de fokuserar bättre och så vidare. Och argumenten emot är ju, det blir mer jobb för oss. Alltså det, det är svårt att hålla koll. Det är nummer ett. Och nummer två, vi fostrar en generation som måste bli vana med att kunna hantera mobilen i fickan. För när du blir vuxen sen, de kommer inte gå runt med en mobillåda och säga kan du lägga in din mobil är du snäll? Så det är de två som väger emot varandra. Hur jag ser på saken, vi hade mobilförbud i en skola. Problemet blev att det var väldigt många barn som fick specialanpassning att de fick ha mobilen. Så då hade du typ 90% av skolan hade ingen mobil och sen hade du 3-4 som satt så här i korridorerna. Och där, det, det blev jättefel. Det blev så fel. För mig det är allt eller inget. Antingen ska alla få ha, eller ska ingen få ha. Men det blev hela tiden samma sak. Och det var oftast man hamnade i klinch med kuratorn som sa, men den här personen mår dåligt, den måste ha mobilen. Och jag har inget mandat att säga någonting om det. Det var, det var konsekvenserna från min erfarenhet. Men sen, alla gör ju det olika. Ja, vi utgår nu från din erfarenhet. Man, när, gör, när man gör en studie, man måste kolla fler skolor och kolla kanske majoritet. I, i, alltså hur har det sett ut i majoriteten av de skolorna som har haft förbud? Nu jag säger inte att jag står bakom mobilförbud. Jag, jag är inte insatt i den frågan. Men jag har varit i klass, jag har också studerat ju. Jag studerade universitet där man fick ha mobilen. <laughs> och jag märkte hur alla satt på mobilen medan läraren pratade. Även under prov tog folk fram mobilen. Folk till och med spelade. Under tiden, alltså spelade spel på mobilen i vissa appar. Medan eh, läraren eh, håller på att lära ut. Så det gav ju en dålig effekt. Sitta och spela spel och göra annat samtidigt som man ska lära sig, det går ju inte. Det blir problematiskt. Jag pratar mer om att om man känner att det kanske finns någonting som är fel någonstans. Då ska man våga prata om det. Och ibland våga förändra. Man ska inte sitta fast vid gamla grejer, så här har det alltid varit och det är så här det har varit. Ja, det har varit så. Men världen förändras. Människor förändras, tankesätt förändras. Kanske nu 2021, vi kanske måste testa på ett annat sätt. Kanske vi måste börja lära ut via Ipads och mobiler. Det är bara tankar som jag, du vet, slänger ut i luften. Men det kanske är så. Att de här människorna väntar. När jag lär ut via mobil och Ipad, wow! De är alla engagerade. De kan skriva jättesnabbt. De har inte problem att skriva och sånt. Men de är vana att skriva på mobilerna. För vem sitter och skriver med penna nu för tiden hemma? Förstår du? Alltså vem gör det? Av de här ungdomarna och barnen. Nu ser inte sluta skriva på papper och sluta skriva. Man ska inte missförstå mig. Jag bara säger att... Man måste undersöka frågan. Man kan undersöka frågan. Inte det ena eller det andra och om det här, det här funkar inte just nu och därför kan vi inte göra det. Nej, man får testa på. Jag tror att genom att vi undersöker, för tiden har förändrats, ungdomarnas tankesätt har förändrats, speciellt med mobiler och sociala medier. Då tänker jag att även lärosättet som vi lär ut på eh, faktiskt kanske kan förändras också på ett visst sätt. Om vi ser att det finns en bra effekt eller att en del elever som kanske har väldigt mycket problem eller som har väldigt mycket svårigheter med att lära sig på ett visst sätt. När vi gav dem de här sätten, andra sätten, wow, de klarade sig utmärkt, de fick toppbetyg. Okej, okay, men varför kan vi inte lära ut på det sättet då? Eller varför kan vi inte ha de här verktygen just för de här människorna? I den här klassen eller i den här skolan? Jag ser inget fel med det. Vad är målet? Målet är att folk ska lära sig. En lyssnar på en bok, en läser, en kollar på video, en memorerar, en eh, kanske inte bra på att memorera men har en förståelse för ämnet. Att inte bara fastna teoretiskt. En person kan vara så kompetent och kan komma så långt i livet. Men på grund av att vi sätter honom i en liten ram med att han ska kunna det här teoretiska. Du ska kunna det som står här i boken och du ska klara av provet. Han kanske inte är duktig på det. Och så hamnar han efter. Och så ses han bland dem som man inte kanske ska satsa på. Ah, han är ändå inte så bra. Förstår du? Han har ändå ingen framtid i det här. Vi behandlade kanske hans fall felaktigt. Jag tror att många har stora talanger. Jag tror inte, jag vet. Att många människor där som kanske inte är jätteduktiga när det kommer till prov och läxor och allt Men de har väldigt många talanger inom olika områden Som om de fick utnyttjas rätt skulle bli en stor tillgång för dem själva i sitt liv och för andra i samhället Det var jag tror med stor säkerhet Vilket jag har sett, ungdomar Som säger på skolan hit och dit, du vet han är inte så bra Killen är klipsk Han är väldigt smart, väldigt duktig på många saker Kanske är duktig på att bygga Oftast väldigt social förmåga, att de har en väldigt stark social förmåga som kan utnyttjas på många sätt Social, många saker, väldigt många saker Jag har vänner, varför säger du det? För jag har vänner själv Många av mina vänner är väldigt, de är akademiker och många är väldigt högutbildade Men jag har även vänner som inte gick den vägen Alltså universitetsvägen och så vidare Men ändå startade företag, startade föreningar, blev businessman du vet, klarade sig väldigt bra i livet. Fram tills nu i alla fall, Hänger du med? Där vi är idag. Nu menar jag inte heller att, ah, ni behöver inte gå på universitet eller ni behöver inte plugga. Jo, man bör plugga. och Man bör ta en utbildning. Men att det inte är den enda vägen. Att om du inte når toppen där så har du ingen framtid alls. Nej, det tror jag inte på. Jag vill komma in på familjens roll. Inom Islam så är kärnfamiljen otroligt viktig. Många som på något sätt arbetar med många vilsna ungdomar menar ju att familjen på många sätt är orsaken och lösningen bakom de här problemen. Och Nu har ju du redan tidigare sagt att det inte bara är familjen utan att det finns många andra bitar. Men det jag är intresserad av här, för jag själv har själv mött inaktiva föräldrar. Och vad jag menar med inaktiva är, de tänker skolan löser allting, jag behöver inte oroa mig så mycket. Och jag undrar, om du möter en förälder som kanske inte är så aktiv i sitt barns skolgång hur försöker du få den att aktiveras och vara mer delaktig? Först och främst så måste man skapa en relation med föräldern. Det är inte alltid att föräldrar har tillit eh, till människor som ska, inom parentes, komma och hjälpa familjen. För de kanske inte talar samma språk, har en helt annan tro, en annan kultur. Och när de känner ibland att de som ska komma och hjälpa har en viss ideologi, för mycket betonande, en viss ideologi. Det kan bli en eh, moteffekt. Att familjerna vill inte ha hjälp. Det går rykten hos många familjer kanske att ah, här, de här och de här, den här instansen, de tar våra barn. Eller de kommer att vilseleda våra barn. Om det inte finns en tillit och ingen relation, då blir det svårt ibland att engagera dem i vissa frågor. När du kommer till skolan, eh, de flesta föräldrar jag träffar, jag kan ju alltid bara prata från mig själv utifrån de jag träffar och de jag engagerar mig i. Det är föräldrar som faktiskt kämpar. Det är inte lätt, du vet, det är lätt att säga var är föräldrarna? Jättelätt. Så varför gör inte föräldrar någonting? Men har man sju barn? Någon kanske som lyssnar på det här men vem har sju barn? Jo, där vi bor, där har många familjer. Fem till tio barn. Det är jättenormalt att man har fem barn, sex barn, sju barn. Det är inte alltid lätt att uppfostra. Du ska jobba Samtidigt som du ska uppfostra 7-8 barn eller 5-6 barn. Det är inte lätt. Det är ingen lätt uppgift att vara aktiv ständigt med alla barn inom, inom deras skolgång och deras träning och deras hälsa. Det här är inte lätt för en familj. Därför pratar jag ofta om hur skolan, hur viktig roll den har. Om skolan känner, om de i skolan känner, en förälder är inte aktiv. Då handlar det mycket om att skapa den här relationen. Om vi inte når fram till föräldern, försök då med en person som föräldern känner sig trygg med. Ofta någon från samma land. Pratar samma språk. Och där hörde jag från en annan person på din podd. Hur när han pratar med vissa, i vissa fall, med, med familjer. Hur de bara pratar ut allt de känner och de kan gråta framför honom och liknande. För att de känner att vi, ni, du förstår mig. Jag ska ge ett exempel. Om jag och du skulle befinna oss i ett helt annat land, långt härifrån på en flygplats. Alla pratar ett annat språk. Men så hittar vi någon som pratar svenska. Hur känner vi? Vi blir glada. Ah, oh, han är från Sverige. Oh, nice. Vi skulle till och med börja prata med honom. Kunna ta en fika med den här personen. Fast vi inte känner den. För vi känner en tillhörighet. Och vi kan prata med den här personen. Vi känner en kemi där. Samma sak känner många av de här äh, familjerna. För nu jag tror du pratar om familjer med invandrarbakgrund. Eller hur? De känner ju en viss, ett visst förtroende från folk eh, från samma land eller samma kultur och bakgrund och liknande. Det här är ett sätt att nå vissa föräldrar och att man då kan prata med dem om de här frågorna i skolan och inte bara ge dåliga besked. De kommer inte kanske vara mottagliga för att ta emot dåliga besked om sitt barn. Vem vill höra dåliga saker om sitt barn? Ingen människa. Ärligt talat vill höra bara dåliga saker. Men om det finns en relation Om man kan, du vet, Prata om barnets positiva saker, eh, hur det går framåt men i vissa, i vissa ärenden går lite bakåt. Och du vet försöka visa att man är genuin i, i den här rollen eh, som medlare här mellan föräldrar och skolan. Och att man visar att man vill barnets bästa. När de fixat den här relationen då tror jag föräldern kommer vara mer hjälpsam och mer delaktig i att barnet eh, får en, vad ska man säga, en bättre skolgång. Sen är det svårt för vissa föräldrar. Språkbarriärer, kulturbarriärer. Eh, man missförstår saker, kanske hur saker fungerar i skolan. Eh, jag tror att olika familjer har olika, eh, alltså uh, olika det är olika fall. Olika förutsättningar. Olika förutsättningar. Alla familjer, det är inte alltid samma svar till alla familjer hur jag ska inaktivera en mamma. Det kan Men... vara en ensamstående mamma. Det kan vara svårt. Men vad jag hör är att språket kan vara nyckeln. Och den kulturella Absolut. kunskapen kan vara Kulturell visa. kunskap, hur samhället fungerar, hur skolan fungerar. Ah, hur det fungerar med läxor, hur det fungerar, eh, vad som händer i skolan. Hur mycket, hur mycket dialog har skolan med föräldrar? Hur mycket engagerar sig föräldrar tillsammans med andra föräldrar kring sina, skol, sina barns skolgång? Det här är också en viktig fråga. Skolan, vilken, stor, vilken betydelse har den för föräldrar? Om, om vi som föräldrar hör hela tiden det är kaos i skolan. Skolan är idag de är knas. Om jag hör så här hela tiden. den där skolan, ah den där är kaos. Om föräldrar sprider ett sånt rykte bland varandra. Hur mycket engagemang, hur mycket kärlek, hur mycket genuinitet, hur mycket av de här känslorna kommer föräldrar då få för skolan? Den kanske inte har så stor vikt då. För personen. Och som, som jag sa, jag tror att Familjer har olika, olika fall och man får försöka Det finns ju familjehjälp, alltså familjestöd. Att man stödjer då familjer. och man ser den här familjen är inte så aktiv i barnets skolgång. Varför? Det är en bra fråga. Varför? Oj, de har två andra barn som lider. Någon har cancer och någon har kanske lider av psykisk ohälsa. Oj, man känner inte till de här grejerna. Varför är inte din pappa med på de här? Oj, en, en, hans pappa förlorade sitt ben i krig, lever i, går på tabletter, lever i trauma, och posttraumatisk stress. Om inte jag har kunskap om något av det här, hur ska jag lösa någonting? Jag måste ju ha kunskap om personen. Veta vem är det jag pratar med, vem är det jag tilltalar? Att bara sitta och kasta ur sig grejer till någon man inte vet, eller vet hur de fungerar, eller vad de tänker. För, för att en person som går igenom trauma, en person som har posttraumatisk stress, en person som har en sjukdom, en person som lider av någonting. Alla de här behandlas ju inte likadant. När vi ska prata, om vi ska lösa någonting. Vi kan kolla, är det här en fungerande familj ens? Nej, istället för att jag sitter och funderar, varför inte, var är föräldrarna? Men vänta, har den personen föräldrar hemma? Ah, den här, det här barnet bor inte ens med sina föräldrar. Den bor med en moster och någon kusin. Har man kollat upp det här? Om man inte kollar upp, då är det lätt att prata. Men jag som har varit, inte bara jag, jag ska inte spela så här, men jag som har, många har gjort, som har varit inne hos familjer. Ibland hos trasiga familjer. Och vad som pågår där, jag är försiktig och därför kommer du inte se mig att jag sitter så här. Var är familjerna? Jag pratar inte så. Jag vet hur många, så många bra familjer som har gjort allt de kan för sina barn. Skolgång, tro, lärande, uppfostran, allt. De har kämpat. Men av olika anledningar av olika faktorer ute i samhället har barnet ändå hamnat snett. Det är det är som du säger, det är sorgligt när man klumpar ihop alla familjer i ett. Och sen är det, jag har sagt det här flera år men jag säger det igen, det är värt att påpeka, det är inte bara invandrarfamiljer som har problem med det här. Vi har välbärgade familjer som också är, det finns också välbärgade familjer som Ja, men har saknat, vad ska man säga, ledarskap där hemma, inte har någon förälder som är aktiv. Och där har du också, det kan finnas katastrofala konsekvenser därmed. Så, Men anledningen varför vi tar upp just invandrarföräldrar, är för att du jobbar i sådana ja, områden. Jag kan ju bara prata utifrån Såklart. det som jag är med och min verklighet. Och det är därför det är viktigt att påpeka det också så att man inte får någon konstig bild. Eh, jag vill avsluta med en diskussion. Och det är undervisning av Islam. Och jag, jag tycker det är viktigt att vi tar med den här för att mm. Jag tror det finns många där ute, som, många SO-lärare där ute som tycker det är knepigt att undervisa Islam. Och varför tycker de det? För att det är någonting som kan röra upp känslor. Det kan vara så att man inte har jättemycket kunskap om själva religionen. Man kanske bara läser just faktaboken och har inte mycket grundläggande. Jag vill bara, först och främst bara allmänt. Det är en väldigt bred fråga. Men om du fick ge några konkreta tips till en lärare som kanske känner sig lite vilsen och ja, men är lite rädd. Även om man kanske inte vill eh, erkänna det. Nervös för att undervisa islam, för det röra upp känslor. Hur skulle du prata med en sån person? Jag tror det också skiljer sig lite från individ till individ och vilken retorik man använder. Hur man pratar om islam. För att för många, om de är muslimska elever och jag tror även andra som har en tro, tron ni någonting starkt. Det, det, jag ska inte säga det som ens familj, men varför nämner jag det? Jag vill, jag vill ge en, en jämförelse i Låt oss säga att en lärare kom in i en klass och pratade illa om folks, elevernas familjer. Skulle det inte uppröra känslor? På samma sätt när någon kommer och pratar om folks religion på ett dåligt sätt. För det finns lärare, vilket jag vet om, och som elever har sagt, berättat till mig om, som har en tendens att vilja så tvivel i elevers hjärtan kring deras egen tro. Och pratat och använt av en retorik som går ut från, alltså som inte står i själva läroboken. Som är väldigt negativ eller nedvärderande. Vilket har gjort att det har blivit heta diskussioner och debatter i klassen och så vidare. Och det här är normalt när man pratar om ett politik, när man pratar om religion. Det ska kunna ske en diskussion. Sen självklart ska det, den har ju sin gräns. Man ska ju inte göra kaos på grund av att kanske någon ser något man inte håller med om. Men om vi skulle kolla i skolböckerna. Jag minns när jag jobbade i skolan, jag minns när jag gick i skolan och när jag jobbade i skolan och vad jag hört från andra som än idag jobbar i skolan och bland folk som faktiskt, det finns en person som faktiskt gjorde en studie, universitetsstudie om felen i, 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 i svenska skolböcker när det kommer till islam. Låt oss se, vi ska läsa om buddhism, Vi läser om buddhism, om tron, hinduism om tron. Islam, terrorism, kvinnoförtryck. Va? Vad händer med själva religionen? Kärnbudskapet, vad islam egentligen handlar om Islam är en enorm religion, vi är en miljon muslimer i Sverige Ska det vara två sidor om islam i religionsboken? Det är väldigt märkligt Jag tycker i första hand att Skolverket, eller de som har, om jag säger fel nu, jag vet inte, de som har ansvar över böckerna tar en titt Det som står här i, i, om islam, stämmer det verkligen? Är det här Eh, traditionell islam, det som muslimerna faktiskt tror på. Var har man fått den här informa informationen ifrån? Och det finns laddade ord ibland, väldigt laddade ord. Eh, som kvinnoförtryck. Varför nämner man kvinnoförtryck när vi ska prata om islam? Man måste kunna skilja på folks kulturer och på religion. Och när man inte kan skilja på det då kan det ofta bli fel. Men jag tror att det beror på lärare till lärare hur läraren uttrycker sig. Inte bara om Islam och andras tro också. Eh, vad, är, vad är syftet med att lära ut det här? Är det att så tvivla hos folk är att, eller att ge folk i klassen en nyanserad bild av religionen? Jag vet att de inte är ortodoxa i skolan folk ska börja tro på det här men att ge en väldigt ganska nyanserad bild, en så här stor religion. En miljon, som jag nämner igen, en miljon muslimer i Sverige. Jag tror att folk där ute, om det är i skolan, om det är på arbetsplatsen, om det är ute i vardagen, om det är på träningen eller vart det är gymmet, att man stöter på muslimer nu för tiden. Eh, och det är inte jättesvårt att ta reda på lite fakta om Islam idag. Det finns mycket på nätet. Det finns mycket studier som har skrivits om Islam. Det finns mycket böcker på universitetsnivå som har skrivits om Islam. Kanske att man kan eh, förbättra just, vad ska jag säga, just bitarna om islam i läroböckerna i högstadiet, mellanstadiet och så vidare och gymnasiet först och främst. För då det, det, det blir svårt så för läraren, läraren kanske är kanske okunnig och sen ska lära ut bara det som står i boken. En lärare som ska lära ut ett ämne bör egentligen vara kunnig om ämnet. Bör läsa lite mer utanför den här boken, lite annat, kolla upp. Forska lite, så. För att, så att man får en bredare bild, ett bredare perspektiv. Och kanske då när en elev vill säga någonting att man faktiskt har koll. Och säger nej men så är det enligt C och så, ja, inte här och, och så vidare. Och att man kan föra en diskussion. Som jag tolkar rätt, fokusera på kärnbudskapet, skippa det politiska och eh, ha en nyanserad debatt i klassrummet om det behövs. Inte bara, inte helt och hållet, man behöver inte skippa allt. Men om islam, om vi ska prata om islam och så börjar vi, vi ska prata om religionen, så pratar vi om terrorism och kvinnoförtryck Vad händer med islam? Vad händer med religionen? Vad är det religionen tror på? Pelarna tronspelare. Vår religion består av, av fundament Islams fem pelare imans sex pelare, alltså trons sex pelare Och vad innebär de här? Vad innebär att vara muslim? Hur ser muslimer på familj? Hur ser muslimer på samhälle? Du vet att Alltså lite bredare Lite bredare kunskap om det Och sen tycker jag också att elever Ibland också måste lugna ner sig och inte reagera med ilska och kanske svära eller om det nu händer ute. Men jag vet att när man är en ungdom Det kan vara ett annat ämne också Även när jag gick i skolan, om det är någonting man inte höll med om, någon kunde säga någonting och så blev det höga, du vet man höjde rösterna och så blev det något. Det behövde inte alltid vara religion. Så jag tror inte det bara handlar om islam. Men islam är ett hett ämne, inte bara i skolan. Även Alltså på andra platser. Och därför kanske vissa lärare känner att det är lite känsligt att lära ut det här. Men då får man, vet du vad? Man får faktiskt se det och prata om det. Prata om det problemet. Med klassen. Hur är det om jag lär ut det här? Hur känner ni? Läraren har ju ett val. Hur känner folk i klassen? Hur känner ni för att ha en diskussion? Om jag känner att den här klassen de är lite känsliga när det kommer till det här. Okej, ska vi prata om det på ett annat sätt? Hur tänker ni? Hur känner du? Vad tänker du? Hur är Ramadan för dig? Hur var din ramadan? Du vet att det blir mer engagemang. Det jag ser inte att det är lösningen. Men det kanske är ett annat sätt för en sån lärare som känner att det finns ett visst problem. Kanske ett annat sätt att lära ut på i en klass. Som jag nämnde tidigare, ibland vi måste gå ut från boxen. Och inte bara tänka så här har vi gjort hela tiden och det är så vi gör alltid. Nej, ibland vi har en ny klass, jag har nya elever, ny tankesätt. Kanske det finns ett annat sätt som fungerar bättre med dem. Och det har jag märkt genom mitt lärande med människor där ute. Vissa, de gillar snapchat. Korta meddelanden. Kort, enkelt, koncist, inte djupare förklaringar. Andra, de säger musa, jag vill inte ha det musa, jag vill ha böcker, förklaringar. Och det som du ser här runt omkring mig, det är fullt med böcker. De vill ha djupare. Någon, han vill ha video. Någon, han älskar, de älskar poddar, någon älskar ljudböcker. Folk är olika och lär sig på olika sätt. Vissa älskar diskussionsforum, vissa gillar att diskutera ett ämne, vissa gillar att argumentera. Folk är olika. Det är mitt råd till en sån lärare. Att först och främst, vad kunnig ni ämnet man ska lära ut? Det är till alla lärare inom vilket ämne man än lär ut. Sen kanske ta en det är inte lärarens arbete bara att ta en titt på vad som står i boken utan även de som har tryckt boken. Att man kollar upp, stämmer de här? Stämmer den här informationen? Är det här tillräckligt med information för av, om inte världens, största religion? Förstår du? Och en stor religion i, i Sverige som också växer. Och vi kommer ha muslimer runt omkring oss hela tiden. Det vore nice om vi lärde känna varandra och varandras kulturer och varandras tro. Jättefina råd som får avsluta dagens samtal. Jag är jättetacksam för det här och lärde mig väldigt mycket nytt som vanligt. Tack så mycket. Tusen tack, tusen tack. Jag vill tacka er som har lyssnat, delat våra inlägg eller supportat podden på, på ett eller annat sätt. Jag vill även tacka Mosa som ställde upp och träffade mig idag. Glöm inte att titta till min Facebook och Youtube-sida, Pedagogik och Ledarskap. Där kommer stora delar av samtalet att publiceras i videoformat. Vi ses snart igen.